En person hoppade i vattnet från Martinsbron, buss brann i Hallis och bil nära Logomo, skriver Åbo underrättelser. Men är det en nyhet att en bil är nära Logomo? Tydligen är det bil nära Logomo. Ja, får man inte parkera nära Logomo? Ja, tydligen inte enligt den här nyheten. Och nu har en bil varit nära Logomo och det här är en nyhet. Men nu är det ju roligt att det händer saker i Åbo. Nej, det är det ju. Gratulis Åbo.